Jag ska se hur många rötter den här ekvationen har, alltså hur många lösningar ekvationen har. Jag tittar på ekvationen och ser att den största exponenten är 4. Så gradtalet för den här ekvationen är 4. Och maximalt antal lösningar är lika många som gradtalet. Så maximalt så finns det 4 stycken lösningar här. Men det kan finnas färre. Så för att ta reda på hur många lösningar det finns så måste jag lösa den här ekvationen. Så då trycker jag på inmatningsfältet och så skriver jag lös här. Så parentes. Och så skriver jag ekvationen men istället för a så skriver jag x här. Så x upphöjt till 4. Så måste jag trycka pilen för att komma ner. Minus 2x upphöjt till tre tre sådär pilen minus tjugo x upphöjt till två sådär plus tio x plus sjuttiofem fem. Sådär och så skriver jag lika med noll. Ser ni där att om jag inte skriver något likhetstecken så antar miniräknaren eller antalgeogebra att jag vill titta när värdet blir noll. Så står det lika med noll så behöver jag inte ha det där. Men det kan ju vara trevligt att stoppa dit det. Och så sen så trycker jag enter. Och då ser jag här att jag får fyra stycken lösningar. X kan vara minus tre. X kan vara minus roten i 5, X kan vara plus roten i 5 och X kan vara lika med 5. Så svar här. Ekvationen har fyra rötter, alltså fyra lösningar.